Och nu jävlar, nu jävlar, nu blir det dags. Och så här, nu, välkommen till del 2 i Robins äventyr i Bloodborne. Robin. Oh jävlar, sexet. Jag litar inte på det där droppstativet jag. Ja, hej. Jag säger att jag inte litar på mycket i det här spelet. Nej, hej. Den där litar jag absolut inte på. Mysigt. Milf. Fido kommer på besök. Fido. Kött för slimpan. Äventyr. Med Fido. Kött för slimpan. Åh, nej! Fido! Fido, nej! Det var en kort serie. Han har knappt med intrat. Kan du sluta tapsa på mig? Nu är bara... lite där space. Ja. Ge mig space. Stranger danger. Nu, ja, nu. Gameplay. Ja, du får inte spoila någonting. Det här ska blind. Blind playthrough. Okay. Det slår jag, okej. Okay. Det slår med den här, okej. Okay. Dodgea. Hur gör jag? Cirkel. Cirkel, okej. Okay. Jag kan kliva i arslet. Ja, det är fyrk. Kliva i arslet. Nej, vänta. Det är knåligt i alla fall. Okej, nu ska jag säga. Det är man använder healthbots med den knappen. Oh, jävla action! Action, yeah! Jag måste träning. Träning inför... You're the best around. Nu ska vi se här. Now it's gonna ever keep you down. Fan, Donkey Kong här. Donkey Kong. Around. Donkey Kong. Never's gonna ever keep. Jag är redo. Du har haft flera timmar av Karate Kid träning. Ja, ja, ja. Karate Kid är min favoritfilm. Direkt efter Kung Fu Chompa. Hiya! Hiyo! Bang! Fuck off! Aj, jävlar! Aj, jävlar vad ont gjort! Fy fan! Jävlar! Aj, aj! Det gick bra. Aha, skulle det? Yes. Så vaknar du i det hemskaste stället i spelet. Edsbyn. Åh, oh, nej! Sluta klia dig på det. Men det kliar! Däremot så ser du dig där. Du får välja vapen! Så kliver med den på omslaget. Jag kör med copyright. Du får välja en pistol. Ja, oh, coolt. En blunderbuss. Blunderbuss är det bäst. Det är stängt! Han har lågt en problem med draglar och ge han lite tid, okej? Okay? Han är lite seg. Men han har ett hjärta av guld. Jag litar inte på vad du säger. Säg ingenting, jag ska göra det själv. Stängt där också. Ska se här. Och kolla, det är pladasker. Det är massa tutorialnads. Okej. Okay. För att lära dig menyerna. Jag har stängt där också. Alltså det var svårt spel det här. Låt mig hända. Nej, hon är... Jag prövar den här dörren igen. Det är de där gravstenarna som tar dig till de olika ställena i spelet. Ja. Ah. Så det var en hubb? Det är hubben. Ah. Där handlar du uppgraderade alltså, vapen. Det är Super Mario 64 alltså. Det är Super Mario 64. Ja, då så. Jag ska smyga en taktik. Smyga. Åh nej! Okej, okay, jag kanske ska skifta till... Det där, ja. Ja! Det där... Och nu vart det polkagris. Där vart det polkagris. Du glömde loota parken. Jaha, jäklar. Det var loots. Yes, det var loots. Där är han ska upp. Okej, okay, jag looter. Jag looter. Jag tror jag missuppfattar loot. Det är helt potsen. Det är kliar över knappen. Ja. Oh. Du har fullt med liv nu så du behöver, han kan inte hila sig då. Så det, men det kliar fortfarande. Låt mig klia sälla pojk. Jag är gammal och är trött. Jag ser ut som en äpple eller tomat eller någonting. Låt mig ta min tid att klia med arslet. Tack så mycket. Jag hör någonting. Åh, jävlar, nej. Snälla. Var lite snäll mot mig. Jag är gammal och trött. Fuck you. Jävel. Okej. Okay. Nu fick jag. Här får du ketchup. Här får du ketchup. Ketchup levererar. Ragnarok 3. This time it's a gul tomat. This time it's personal. This time it's Ica Basic.
I guess I'm going back then. No. Nej. Okej, så det är någonstans här. Yes. Det är nog mycket kvar. Oh! Jag ser precis vad det är. Klättra, klättra, klättra steg. Klättra steg, klättra steg. Klättra, klättra, klättra steg. Jag ringer när något är damm. Du är. Do it what you believe in. You will it. One family. Åh nej, jag såg dig inte. Åh nej, han springer snabbt ju. Ja. Au. Fan vad snabb han är. Ja. Jävla snabb de här, jävla. Fuck you, åh nej. De var jättesnabb. Ja. Tack, tack. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, combo. Åh jävlar, han skjuter på mig. Ja. Jag dog. Yes. De var inte snälla. Nej. De var, som brukar säga, osnäll faktiskt. Låts inte upp på ställena. Nej, men det var där nere. Ja. Däremot det går snabbare att gå den här vägen härifrån. Yeah! Åh nej! Det här ska man ju dock inte göra. Aj!